Nu ska vi ta tunnelbanan. Den grå linjen därifrån. Var är vi där? Upp till Minova. Där uppe. Sju kanske. Vi måste köpa biljetter då. Nu ska vi gå upp och ta spårvagnen som ligger där borta. Och börja där. Just det, här är den. Slutstationen på en av Tokyos spårvagnar. En av Tokyos två spårvägslinjen. Arakawa-linjen. Det är en massa hållplatser. Ja, vi är på tredje nu. Från vilket håll? Arakawa Shahwa です。
Nu har vi åkt hela Arakawa-linjen. Det tog en timme. Nästan. 50 minuter tog det.
Det var skönt. Här har vi hittat Keio Line. Nu ska vi ta den. Dit ska vi åka till Setagaya-linjen. Men det är bara den grå och den blå järnvägslinjen på Keio järnvägen som stannar där. Det gäller att hålla tungan i rätt mun. Här har vi Setagaya-linjen. Där borta är Setagaya-linjen, ja. Det andra är bara en järnvägslinje. Det där är alltså Setagaya-linjen, den andra spårvägen i Tokyo. Den går där uppe. Där nere med det. Där är vi just nu. Och där är Setagaya-linjen. Där uppe ligger den andra spårvägen.
stiger i hållplatsen. まもなく発車いたします。お待たせいたしました。東急世田谷線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は三軒茶屋行きです。Då har vi kommit till den andra sluthållplatsen. Den ligger inomhus. Det här slutar som sagt spårvägen Sätta Gaia-linjen.